Dream Studio är en AI-tjänst för att generera bilder. Den är inte gratis, men det är en av de billigare jag känner till. Dessutom är det så att som ny användare så får du en del gratisbilder och jag ska ge dig lite tips om hur du kan göra för att de ska räcka så länge som möjligt. När du kommer allra första gången till Dream Studio kan det hända att det ser ut på det här viset. Och här finns ju inte mycket att göra annat än att klicka på knappen Get Started. Och sen kommer det upp en ruta där du behöver bocka i att du går med på användaravtalet. Och det fanns visst en liten cookie-ruta här nere också att acceptera. Men sen kan det bli lite förvirrande vad man ska ta sig till. Men det du behöver göra nu det är helt enkelt att logga in. Så klicka på login-knappen. Och då finns det ett par olika kontotyper som Dream Studio accepterar. För närvarande är det Gmail-konton och Discord-konton. Och har du något av det så kan du logga in med det med en gång. Eller också registrerar du dig med e-post och önskat lösenord här nere. Det är vilket du själv väljer. Jag väljer att gå in med mitt Google-konto. Grundprincipen i Dream Studio är superenkel. Det du behöver göra är helt enkelt att skriva i den här rutan vad du vill att bilden ska föreställa. Här finns alltid ett förslag på vad du skulle kunna skriva och kommer du inte på någonting så kan du ju använda den texten. Men jag tänker att jag skriver en egen text. Och när du har skrivit vad du vill att bilden ska föreställa så är det bara att klicka på knappen Dream och så vänta en liten stund. Och som du ser fick jag nu 4 förslag på bilder. Och om det är någon av de här som jag tycker om så är det bara att klicka på den. Och så kan jag välja att jag vill ladda ner bilden här. Det finns olika stilar att välja mellan. Och stilarna hittar du genom att klicka på Styles. Och så kan du välja vilken typ av stil du vill ha. Jag ska testa om jag kan få ett foto av min flygande bok. Den flyger inte så himla mycket förresten men jag testar ändå. Så jag klickar på Dream igen. Och den här blev jag ju riktigt förtjust i. Det var ungefär så jag hade tänkt mig från början. Jag klickar på den och så väljer jag att ladda ner den. Om du vill ha bilder i andra proportioner kan du välja att flytta på det här reglaget. Jag skulle vilja ha en stående bild så att boken flyger riktigt högt. Och sen så vill jag testa en annan stil också såklart. För det är väldigt roligt att testa olika stilar. Jag testar så här. Ett helt annat uttryck och det enda jag ändrat på det är stilen. Den här var ju läcker till exempel. Och när jag nu väljer att ladda ner den så skulle jag också kunna välja att jag vill ha den i en större storlek när jag laddar ner den. Så blir den dubbelt så stor i nedladdningen. Men det var det där med hur du kan få dina gratisbilder att räcka så länge som möjligt. Valutan i Dream Studio heter credits. Och du ser hela tiden uppe vid symbolen för ditt konto hur många credits du har kvar. Jag har bara 7,7 credits kvar och det kommer inte att räcka speciellt långt. Här går det bra att köpa nya credits och som du ser kostar 1000 credits $10. Så det är en ganska billig tjänst. Men jag lovar dig att visa hur du får de credits du har från början att räcka så länge som möjligt. Så jag går tillbaka till Dream Studio. Ser du här nere på Dream-knappen att här står ett litet tal. Och det talet det talar om hur mycket nästa klick kommer att kosta med de inställningarna som just är gjorda. Och för att få så billigt som möjligt så ska du alltid ligga på kvadratiska bilder. Så lägg dig på storleken 1:1. Och sen behöver du kanske inte ha 4 bilder åt gången utan du kan gå ner och ta 2 bilder åt gången. Eller kanske bara en enda bild åt gången. Och då ser du här att då kommer jag ner till 0,83 istället. Och jag kan fortfarande testa en massa olika stilar, även om jag inte får många varianter på varje stil. Så jag tar och testar den också, tänkte jag. Och den blev ju jättevacker. Även det här med att ladda ner i förstorad storlek kostar lite grann, men det är en väldigt marginell kostnad. 0,2 för att få den förstorad istället för att ladda ner som den är. Så det tycker jag nästan man kan bortse ifrån. Det finns ett sätt till att spara pengar på och det är om du går in här under Advanced och så väljer du att ta en billigare modell för bilderna. Då tror jag du kan komma ner ytterligare. Då kan man komma ner till 0,33. Men jag skulle säga att jag tycker inte riktigt det är värt det för att det blir inte alls lika fina bilder på den billigare modellen, tycker jag. Men du kan ju testa runt och se vad du tycker. Ha så väldigt roligt med Dream Studio.